Men jag har faktiskt också funderat på att dra utomlands något år till typ så här Berlin kanske. Okej, okay. Tänkte du ta studieuppehåll då? Ja, precis. Nice, nej, alltså jag älskar Berlin. Jag var där i somras faktiskt. Jag hade aldrig varit där innan, men min kompis Amelie flyttade precis dit. Och hon bara, du måste komma. Så jag blev helt kär och nu ja, hade verkligen kunnat tänka mig att bo där. Ja. Alltså Berlin är ju verkligen fantastiskt. Har du varit där mycket? Nej. Inte? Nej. Nej. Men man har ju sett bilder och sånt. Ja. Skosnörer då? Ja. Okej, men skål då. Ah, skål! Skål.